Klockan är 9 på morgonen och det är torsdag. Jag står i Brunkebergstunneln och är på väg till vidgade vyer. Där jag bland annat ska prata om hur vi idag berättar historier och överför kunskap på ett nytt sätt. Och då tänkte jag att jag kunde passa på att berätta lite grann om den här tunneln som jag är. Den kallas också för Lindmarks undergång, för att när den byggdes i slutet på 1800-talet så blev den väldigt dyr. Så fast det kostade 2 öre att passera den, så kom det till att kalla för Lindmarks undergång. Det var Knut Lindmark som byggde den, han hade tidigare byggt Katarina-hissen som kallades för Lindmarks upphöjning, tror jag, som blev en jättesuccé. Men den här tunneln, den blev jävligt dyr att bygga, för att på ena sidan så hade man problem med berget. Man kunde inte spränga i det för att man hittade sprickor, så att där fick man bryta sig igenom träkilar som man vattnade, och så svällde träet och så kunde man plocka bort bit för bit. Det tog en dag att få bort en halv meter ungefär. På andra sidan så var det ännu värre, för där var det sån här lermark, tänk Hallandsåsen ungefär. Och när man började så blev det sådana sättningar så att man fick utrymma ett hus här ovanför. Jag kommer inte ihåg om det var Regeringsgatan eller Malmskillnadsgatan, men det var kaos och kalabalik. Så då frös man marken. Man köpte ett kylaggregat från England, tror jag det var, som kylde ner den här lermarken till närmare 20 minusgrader, och då blev det ju ett kälsnitt på någon decimeter, så då kunde man liksom bryta det och så gjuta efterhand. Men det här var egentligen inte meningen att det skulle bli en lång utläggning om Knut Lindmarks undergång, utan det var meningen att jag skulle visa hur man på ett enkelt sätt med en mobiltelefon, ett vanligt headset, kan berätta en historia på ett lite nytt sätt. Så att tillbaka till scenen då.